Hallå där, här kommer sista uppgiften då. Det här är bara man hinner med volymberäkning. Om du inte skriver provet imorgon eller på tisdagen då, så kanske det är bra att försöka hinna med det på måndagen. Vi har en funktion som ser ut så här. X gånger e upphöjt till y plus x. Det är alltså en funktion av två variabler. Och vi ska räkna ut hur stor funktionsytan är på den här rektangeln. Eller funktionsvolymen. Volymen under funktionsytan. Okej. Vi ska se här då. Det här var uppgiften 19. F av x, y. Tar två variabler. Wow. Lika med x gånger e upphöjt till y. X gånger e upphöjt till y plus x. Och x går mellan vad då och y går mellan vad då? 1 och 10, 1 och 2. 10, 1 och 2. Då vet vi det här. Volymen ges av en dubbelintegral. De är så roliga. Testar jag att sätta y ytterst. 1 till 2, 1 till 10. X gånger e upphöjt till y plus x dx dy. Coolt. Vi börjar med den innersta här. Integralen från 1 till 10 av x gånger e upphöjt till y plus x dx är lika med, det här är en konstant. Det här är en konstant, så vi kommer få låda x kvadrat gånger e upphöjt till y plus en halv x kvadrat igen. Från 1 till 10. Och det här blir vad då? Sätter in det övre värdet så får vi hälften gånger 100. Det är 50 e upphöjt till y plus 50. Minus, sätter in en etta då. Minus en halv e upphöjt till y plus en halv. Lika med. Ja, det här blir alltså vad då? 49,5 gånger e upphöjt till y plus 1. Om vi vill det. Ja. Coolt. Då har vi integrerat en gång. Vad får vi sen då? Vi ska integrera mellan 1 och 2. Det här, 49,5 gånger e upphöjt till y plus 1, dy. Lika med, tänker jag flytta den här 49,5 utanför. För det får man göra. E upphöjt till y plus 1. Plus y blir det här nu då. Herregud. 1, 2. Jag integrerar, tar den här faktorn och bara flyttar ut den. Integrerar e upphöjt till y, då får jag e upphöjt till y. Integrerar 1, då får jag y. Vad blir det här? 49,5. Jättestora parentesen. Så att det är en 2. E kvadrat plus 2. Minus e upphöjt till 1. Plus 1. Lika med 49,5 gånger. E kvadrat minus e plus. Hoppas att störst vi ska svara med ett visst antal decimaler. 3 decimaler. Annars är det här ett snyggt svar. Det här är ett exakt uttryck som ger svaret. Eller ger volymen. Slå på räknare. Så får vi vad då? 49,5 gånger e kvadrat. Minus e. Var har vi e? Vanliga e. Där har vi e. Plus 1. 280,703. Räknaren så får vi 280,703 så här. Japp. Svar är cirka 280,703 volymenheter. Där satt den. Vi ses i en annan video. Ha det bra. Hej.